Hello, jag är alltså i Eskilstuna. Ovanligt? Nej, faktiskt inte. Min familj är härifrån och jag är uppvuxen här, så det är inte så jävla konstigt. Men det är alltså påsk nu och ja, jag kände att jag åker en dag tidigare istället. Jag hade tänkt åka imorgon på lördag, men jag åkte idag. Mamma har en sån här Marshall, jag vill också ha en sån här. Det är fett bra ljud i den. Nej, det har man inte råd till. Vad gör vi? Paj det. Ska alltså göra en laxpaj, var det? Take it easy, take it easy. Perfekt. Perfa. Perfekt. Jasse fixar biffen. Pie in the making. Hur går det? Bra. Jesse. Jesse. Vad är det på G här då? Här blir det fyllda tomater med tonfisk och koriander. Ja. Gott. Och så ska jag hacka lite rödlök till också. Spännande. Ska de upp i kanten här eller? Ja. Upp i kanten, ja. Fan vad gott. Det här är mumsens mammas specialitet som hon inte har gjort på aslänge. Flera år. Det är dags för att göra lite paj här, laxpaj. Vi har alltså feta ost, ägg. Rätt ner här bara. Jasse, kan jag få en, oj shit, kan jag få en sked? Sked. Det är bara sprida ut så här, vill ni se närmare? Okej. Det här kommer vi smälta ut, tänker jag. Lite kallrökt lax. Fy fan. Hallå. Får du vänta tills jag är klar. Fan, sätter på matberedaren. Det här är bara egentligen att smula ner. Börjar de koka nu? Ja, jag sätter på klockan. Ja, men då ska du sätta på den när det börjar koka. Jag sätter på en minut extra. Believe me. Jag kokar ägg varje dag. Varje dag. Varenda dag koka ägg. Okej, nu på med lite röd. Alltså det är jättelite. Alltså ägg. Grädden här i den. Ska vara grädde här i tiden också. Tar vi lite rödlök. Oj. Lite grädde. Så. Lite dill här bara. Och sen ost och sen är faktiskt klart. Kommer grannarna och glor här. Hej, hej. Tjenare, mannen. Och här har vi den. Färdiga resultatet. Ja, inte färdiga. Den ska in i ugnen. Återkommer när den är klar. Vad är det här då? Lammstek. Ja, vad fan är det här då? Vad är det här? Det är fan påsk. Så är det snö. Stackars fiskar, de tror att det var vår och sen bara... Dags att gå i det igen. Herregud. Okej, det vankas lite förrätt här. Här har vi fyllda paprikor. Nej, fyllda tomater. Ägg. Laxpaj. Sen senare blir det lite lammkött. Kom ni alltså, nu ska vi äta. Jaha. Då var det dags. Ända ihop till grappa. Mm. Lite lamm på det här alltså när vi är hemma. Okej, nu är det dags för efterrätt. Jag har gjort en liten paj här. Citronmeliss och aprikos. Det är också vaniljkesella i och lite vaniljpulver. Ja, för fan vad god. Fin, eller hur? Ja. Tycker den blev fantastiskt. Ja, vad säger ni? Fantastiskt. Fantastiskt. Goals. Här ska man gå och klippa sig och så får man se två huggormar. Fan vad äckligt. Söta. Nej men gud, den ligger ju och äter mig på något. Den ligger och äter en råtta, gör den inte. Men sluta, jag är så äcklig. Kolla, den rör sig. Ska till mammas salong och jag ska klippa mig och sen ska vi till Tuna Park och fixa ny mobil tror jag, om det funkar. För att jag har haft min i 2 år idag så att vi får hålla tummarna helt enkelt. Så såg vi en orm också och Jasse tyckte inte om det. Det var ju äckliga. Eller en, det var ju två. Två huggormar, huggisar. Ja, dags att klippa sig då. Hos. Hos. Bästa frisören i stan. Mamma. Ta ingenting här uppe först. Hur kort på sidorna?
Ja, hur kort? 4 kanske? Ja. Okej. Fräsch. Ja, då drar vi till Tuna Park där jag ska försöka få ut en ny mobil. Jag tror inte jag kan filma det dock, men... Kanske. Tuna Park. Ja, jag fick inte mobilen idag. Jag måste komma in imorgon istället för att det var tydligen precis på klockslaget. Så att, får bli imorgon. Ja, då är det dags att färga lite här då. Ser ju ut så här nu. Hon har bara slinger här uppe. Och vi tänkte göra en sån här lite ombre liknande blandat blekning här. Så nu kör vi. Ja, jag har hål i tröjan, men vad fan. Jag brukar bara ha den under den här tjocktröjan ändå. Ja, då har vi lagt i blekningen då. Kladd i kladd. Förhoppningsvis blir det klart inom 20 min. Ska vi skölja och sådär, får vi se hur det blir. Nej. Och så här blev resultatet. Woo! Är vi nöjda? Ja. Yes. Jag har inte sett det bak så. Nej, just det. Kommer ljuset lite. Ingen större skillnad, men hon hade ju bara slingen liksom. Det här hade hon färgat typ. Så vi fyllde på en liten ombre kan man säga. Nu befinner jag mig alltså i New York. Eller inte. Jag har i alla fall köpt en ny mobil nu. Oh, 3, go. Så här ser min gamla ut. Har jag varit så i ungefär ett halvår kan man säga. Sen augusti. Så nu är det iPhone 7 Plus som gäller. Och så köpte jag även till ett litet leather case. Tada! Alltså gud, jämför. Lilla rackan liksom. Köpte faktiskt en hel matt svart. Ska vi se. Jag tar bort den här plasten på en gång. Fick inte fram sån här skit. Oj gud. Fyller på tapp. På en gång. Nej gud. Hello, står det här. Hello. Jag kom på att jag måste ju fan göra en säkerhetskopia på den gamla mobilen. Så att jag kan bara föra över allting. Så att vi återkommer när det är klart helt enkelt. Speedo. Okej, den är klar. Finally har jag min nya iPhone 7. Så det är ingen skillnad på mobilen i sig. Så jag vet inte. Men det är så jävla skönt att ha en hel skärm. Alltså den här andra mobilen. Jag har haft den som jag sa ett halvår krossad. Det var ju dock mitt fel för jag kastade den i backen och stampade på den. Men... Ja, skönt att ha en ny mobil, känner jag. Kan du sluta? Fan, jag håller på att banka. Bra ljud. Nu fan ska jag äta lite grann. Alltså, kolla mina påsar under ögonen. Det här är helt sjukt. Chilla iväg och käka någonting. Och sen ska jag faktiskt börja dra mig mot tåget. Klockan är 5:30 nu. Det går... Ja, för sig, det går 2,5 timmar. Men ungefär om 2 timmar så ska jag dra. Men jag ska bara... Käka lite grann, umgås med La Familia och sen så drar vi mot Stockholm igen. Mm.